Den här veckan har eleverna påbörjat sin grundläggande navigeringsutbildning. Och den stora utmaningen för eleverna när de flyger navigering i början, det är att jämföra kartan och verkligheten och se att det överensstämmer. Och att hitta de här punkterna som är tydliga, som sjöar, kyrkor, kraftledningar och vägar. Det är bara fullt med vindkraftverk på den här, så det är liksom rätt svårt att navigera typ, på slätten här. För oss var det risk för mål, men det har inte ni nu. Så då körde vi att vi skulle requesta 4000 feet and below direkt liksom, för att vi ska ha möjligheten att kunna stiga så ut. Sen här var det ganska lätt navigerat på detta benet här. Här ute var lite trixigt på, för man såg inte riktigt. Om man var den där lilla ön där man kunde hjälpa av. Och sen sikta. Så syns kraftverken bra eller? Eller vindkraftverken? Det är en fyr. Det är längst ut här. Ja, det är en fyr. Okay. Fan, det måste vara ön där. Och så såg jag att det gick ut hela vägen här. Den är skitstor, den här. Det är lite stressfaktor för mig när man lyfter därifrån Såtenäs. Mm. Här hade jag ju kartan vikt för inflygningen till Såtenäs. Liksom. Mm. Och sen när jag hade startat och skulle börja orientera mig också, då var ju kartan vikt för inflygningen. Så fick jag börja brottas med kartan. Liksom. Jag precis hade flytt ut där och bara, vart fan är jag? Nu lär ni er navigera basic, alltså med karta, kompass och klocka. I de flygplan ni ska flyga sen, ja, men då finns det ett navigeringssystem. Vi skulle lära strida med det här flygplanet och då ska man inte lägga all energi på att navigera. Då finns det system som hjälper er med det. Men det gäller att kunna grunderna för att sen kunna göra det avancerade. Efter ett liksom sämre pass, då är ju självförtroende mycket lägre än om man haft ett bra pass. Mm. Ja, verkligen. Då liksom, det går verkligen i vågor så här. Det är självförtroende är oerhört viktigt. Om man inte själv tror att man klarar av någonting, vem ska göra det då? Läraren kan göra det, men det hjälper inte så länge inte man själv tror att jo, men jag klarar det här, jag fixar det här. Och då gäller det att göra det här stegvis och i rätt ordning och inte ha för bråttom. Så för misslyckas ni, då får ju självförtroende sig en törn istället och då går vi åt fel håll. Så det viktigaste som vi pratar om flyglärare ganska ofta, det är att höja ert självförtroende. Om man ska lära sig något, då måste man få göra fel. Annars så får man lära sig mer på när man gör fel än när man är rätt egentligen. När man gör fel lär man sig två saker. Hur man inte ska göra, hur man skulle ha gjort istället. Gör man rätt hela vägen, då lär man sig bara en sak. Jag vill bara repetera det som vi sa i morse och påminna om själva målsättningen med passet. Att du kommer att flyga och få ett antal punkter i södra Sverige som du ska flyga till. Och de får du i luften och då beräknar du en kurs och så beräknar du en tid. Sen efter att vi har avslutat navigeringen, koncentration på landningen som alltid. Skåk 572, Jönkun H1. Vänta, jag ska inte. Nej, en sekund innan. Jo, jag ska ju bara rulla. Jag ska skriva upp. 114 till Mantorp, 1300 feet. Det är en mantor på 1300. Ja, upp med kartan nu då. Ja. Jag har den här, men jag kan ta ut. Nej, men vi ska... Vi håller. Det går bra att göra så på 2000 fot, men man ska försöka hålla den. Så man kan titta ut samtidigt som man... Man inte hamnar här nere liksom, och så ska man upp hela tiden. Ja, precis. Och det där måste vara masten vid vägen. Ska vi gå en väg bredvid masten där? Gör det nog. Det ska du nog göra. Du, kyrkan har vi här i alla fall. Ja. Och här i samhället. Flyger precis utanför det då. Jajamän. Nästa kurs. Jajamän, det är bra. Man kan förbereda. Precis. Det tänker jag redan nu. Jajamän. Ja, nu är det ju säkert. Du har ju superkoll på... Ja, precis. Då är vi 14. Ja. Två sekunder fel. Ja, det var inget bra. Ska vi se. Kommer E4 där och vi har 4.34. Får se om det blir rätt. 18 minuter, det är ju precis här nu också. Cobra, 19 när vi når nästa sjö då. Cobra, turner 114, request permission to cross Romeo 30. Turner 114, Romeo 30, closed. Turner 114, copy. Jaha, då börjar vi närma oss brytpunkten. Du ser väl nästan brytpunkten, va? Ja. Tror jag.
Nej, men nu är det väl in i det här med att åka i den här farten och ja. Hitta grejer och... Ja, men det är bara att komma in lite ja, liksom. Ja, från början sa du så att fan vad det går fort. Det går fort. Mycket från ovan ser ju ganska likt ut och framförallt här nere så är det väldigt platt. Och det som är kruxet med att navigera med en hög fart i 550 km i timmen och ganska låg höjd är att man måste ha referenser. Att hitta städer, sjöar, kraftledningar, vägar, kyrkor finns det gott om att titta efter. Så att det är ett hantverk helt enkelt. Man kan inte leta efter små detaljer, man får ta lite större saker. Ja. Då är det bara. Det hittar jag hem. Det är Rimfors här. Ja. Då är jag också nöjd. Trainer 114, Clitland. Clitland 01, trainer 114. Ah, det känns ju bra. Ha? Här är facit. Så du ser vart du har varit någonstans, va? Ja, det är ganska bra koll på. Men just tiden och sånt var ju och kurserna. Mm. Det här är ju räknat utan vind, men ja. Det stämmer ju ganska bra. Där hade vi ju faktiskt vinden nästan rakt in i nosen. Väldigt tydligt, den här vet som du pratar om, med sjön i mitten. Att vi kom söderut, ner till den sjön, va? Jajamän. Och sen blev det nästan den sjön och 090 sen. När jag såg att jag var här nere. Målsättningen med passet, det var ju navigering. Jag angav vilka punkter du skulle flyga till. Tycker du att du har nått upp till det? Jo, det tycker jag. Jag hittade alla punkter. Ja. Och tiderna, de första tiderna var väl lite sådär. Men de sista tiderna var ju ganska exakt på. Så det var jag riktigt nöjd. Då gör vi så, då tar vi lunch och du skriver i din bok, jag skriver i min bok och sen... Sen blir det hockey. Hockey? Ja. Härligt. Kör på det.